jag drömde om Pol Pot i natt. Först pratade jag med honom i telefon, men han bodde i Sverige. Han höll inte på med något politiskt, det var några affärer och så var han gift med en ganska mycket yngre svensk tjej. Jag minns att jag tyckte det var konstigt att just jag fortfarande hade kontakt med Pol Pot i Sverige och ingen annan.